Ja, ni stackar upp seger på seger här. Ja, men bra roadtrip så här långt och en match kvar nu, avsluta på topp och försöka knipa den 2 poängen också. Ass igen för din del. Ja, jag stannade pucken bakom mål, så det var hans dag idag med hängde 3. Så det var kul. Ser du på försöken du hade i slutet att hänga en kasse då? Nej, pinsamt. Det, man får inte så många lägen när andra laget tar ut mål sen och man leder med 3 mål. Men ja, jag försökte 2 gånger för mycket kanske. Ursäkta min minnesbank nu, men har du gjort några mål någon gång? Nej, jag har inte gjort det, så jag tänkte att men det kändes bra, det kanske händer idag. Så jag gör ett försök och sen fick jag en till puck där som inte heller händer så ofta. Att man får 2 chanser och det var samma resultat, så jag får hem hålla med det och stoppa puckarna istället. Vad är det tycker ni gör som ni har liksom kommit igång? Det känns som ni är en formtopp. Vad är det som är skillnaden mot när det gick lite tyngre för laget som helhet? Jag vet inte. Det är väl, vi kändes som att det är lätt att säga att man var mycket studsare mot oss och mycket, mycket stolpe ut framåt. Och nu har jag fått några unga och som kommer in med bra energi. Och liksom jag tycker vi drar lite mer åt samma håll. Och det syns. Sen har alla backpar med Chillington kommit tillbaka och Pac-Man, den nya som vi plockade upp på waivers, har fungerat riktigt bra. Så då har vi 3 riktigt bra backpar. Och allting blir lite lättare och roligare när det går bra, eller hur? Ja, men absolut. Det är alltid lättare att komma till hallen när man vinner. Och det är lite bättre stämning. Så det är det absolut.